Är du beredd, Micke? Åttan. Åttan. Det är bra. Ja, men det blir jättekonstigt att sitta själv här. Men jag kan väl inte. Ja, jag kan. Han kör trådlöst idag. Ja. Ja, men vi ringer och pratar med din personal. Ja, men hur Och vi följer som en minsta mot oss.